byte också. Och skickar in Moa Andersson. Lilla Moa Andersson kommer in och Johanna Engström, ytterbacken, går ut. Vågström i eget straffområde reder ut det där framför Demi Pierre. Det är intressant med Moa Andersson därför att hon är vanligtvis ordinarie i laget men sattes på bänken just för det här förväntade fysiska spelet. Berättade Marcus Larsson för mig innan matchen. Men han ville ha in henne i spel. I alla fall sa han. Väntade nog lite grann på hur matchen skulle utveckla sig. Och kanske tycker SF att den inte har blivit så fysisk som man hade förväntat sig. Och då vågar man släppa in Moa Andersson i den här derbyfighten. Här kommer Bernhardsson som vinner boll. Han har ju svårt där mot 3-4 röd-vita. Och det är ju risken det när man spelar med en ensam på topp. Att man måste hinna få upp de andra också. Och hjälpa till ibland. Men Bernhardsson har synts mer än Edefall faktiskt. Så här långt. SCFs skyttedrottning som har gjort 7 mål på de 2 matcher hon spelat. Gjorde 5 mot Sollentuna senast. Och här har ju Spångberg och Vågström i GIFs mittförsvar lyckats väl hittills. Hålla koll på henne. Weinacht gör det ju bra men tappar bollen där istället till Stadin då. Kommer med ett inlägg som vi får frispark på. När Tilda Keiso går i marken där i närkampen med Karin Vinka. Ja, hon är uppe igen. Det var inget oschysst direkt. Inte, ja, frispark blev det i alla fall. Men det var inte... Det är sånt som kan hända ibland i duellerna där mellan anfallare och målvakt. Vinka ut och tar av sig örhängen, tror jag. Demi Pierre snor boll, skjuter på Vågström. Stadin försöker hålla kvar anfallet. Får hjälp av Katkowski. Var det Maja Hansson? Nej, det var det inte. Jo, det var det. Katkowski var det. Inte. Det var Maja Hansson. Katkowski är längst bak igen nu. Lurade mig lite grann där. Nu står hon som mittback igen. Spelar bredvid Gabrielsson nu. Taktiska justeringar av Marcus Larsson. Här kommer Demi Pierre. In mot Vinka igen. Då rensar Gavlian bort. Ja, SCF blandar och ger i laguppställningen. Vill nog få till bättre tryck framåt tills ledningsmålet kommer. Men det går inte att säga att de har varit nära ledningen heller, SCF. Det har inte varit några målchanser. Värda namnet. Och då har vi spelat 37 minuter. Så de här två lagen har bra koll på varandra så här långt. Känner ju varandra ganska väl också. Keisu mot Vilma Engström då som har gått ut och tagit vänsterbackspositionen.
Englund efter Johanna Engström. Vilma Englund. Nummer 5 i SCF. Coolt spelat av Keiso och Spångberg, men sen är det ju inte alls coolt det där. Vinka får bollen av Spångberg. Ja, det är ju skottläge där, tycker jag, men hon kanske har en dålig vänsterfot. Vågade inte skjuta i alla fall. Valde att spela den inåt, det fanns det ingen. Marcus Larsson, tränaren i SCF, är inte nöjd med hur SCF fyller på in i straffområdet, alltså inte alls den där gången i alla fall. Moa då, som har tagit Katkowskis roll på mitten bredvid Maja Hansson. Och så kommer en fin boll från Gabrielsson. Ronnefors får jobba där ute igen. Maja Hansson lyfter in den i magen på Keisu. Väldigt fin boll av Gabrielsson som öppnar upp. Inget fel på hennes sätt att fördela bollar. Katkowski upp på läktaren. Westrin kommer ner mot hörnflaggan. Får ingen riktig kraft i det inspelet. 5 minuter kvar av första halvlek i derbyt GIF SCF 0-0. Så här långt. Bra kamp. Bra taktisk disposition där ute av bägge lagen. Man har tagit ut varandra och inte tillåtit varandra att skapa målchanser. Så har det sett ut. Katkowski upp mot Vinka. Vinka vänder snyggt. Vänder snyggt. Kommer hon... ställer till det för sig själv. Spångberg bara kliver upp. Sätter dit foten. Maja Hansson söker Backman där ute. Och hon kommer förbi Ronnefors som har problem igen. Och Spångberg får rädda situationen. En gång till. Vinka tar emot. Lägger ut den mot Demi-Pierre. Kommer att gå neråt nu. Ja, det gör hon. Ronnefors nya problem. Och så kommer Spångberg igen. Som en räddande ängel och tar bort den till hörna. Spångberg tycker jag var det bäst i Gävle IF hittills. Överglänst Gabi Wågström. Ja, hon har inte varit dålig hon heller, men hon har varit inblandad i fler situationer, Spångberg. Varit mycket bra att avvärja när SCF har försökt sticka upp. Nytt försök nu då, högerhörnan. Stadin nickas bort av Bernardsson. Stadin igen får ett hav där, skulle kunna tagit sig lite lugnare, tycker jag. Nu går bollen för högt och för långt. Keisu siktar ut mot höger, tydligt och klart. Vilma Engstrand får tag i den bollen, slår den snabbt mot Edefall, men Edefall är inte med i matchen hittills. Vinka
Sparka själv ut den över kortlinjen. Får en ny chans då Keisu. Verkar sikta mot samma ställe med insparken. Ut med den här på högerkanten närmast oss. Och så får Westrin den i ansiktet. Moa Andersson. Ut med den till Engstrand. Till Andersson igen. Ja, teknisk är hon. Moa Andersson. Lurig och klurig. Speluppläggare. Så man förstår att Markus Larsson vill använda. Ja, ingen riktig ordning på det där uppspelet och... Vi har en minut kvar bara av ordinarie tid i första halvlek. Och det känns som det här kommer att vara mållöst i paus. Det är känslan man har. Moa Andersson vinner närkamp mot Bernardsson. Jessica Backman letar, spelar kort till Stadin, får den tillbaks. SF har ofta letat på det här viset och sökt vägar fram. Men GIF har legat rätt. Och Spångberg har sparkat bort. Och det gör hon igen där. Edefall pressar Keisu. Som inte låter sig stressas av det. Vinrot till Engstrand. Vänder bort. Filma Engstrand. Englund. Låt. Och Englund fixar det. Ändå. Med hjälp av Moa Andersson. Vinka. Plågar Karlsten och Vinrot här ute till vänster. Letar och vänder och vrider och får ett inkast i alla fall då när vi har en minut tilläggstid är vi inne på. Det var en liten skada som bröt matchen ett tag där på Ida Pettersson, så att man kan tänka sig att det är minst en minut till i alla fall. Kanske två. Englund. Kommer in. Inlägg som nickas bort. Och Gavlén får omställningsläget då. Frågan är hur mycket... Nej, ingenting alls. Inget power i GIFs omställningsspel där. Gabrielssons försök att slå långt blir det sista som händer i första halvlek av Gästrike derbyt Division 1 Norra Svealand mellan GIF och SCF. Det står 0-0 och det blev två minuters tillägg till slut då. Och lagen får vandra in. Byten. Vad jag kan se. Har ju skickat in Moa Andersson, spelskicklig liten mittfältare i matchen.
under första halvlek. Hon har mycket boll. Och står för mycket av den kreativitet som Marcus Larsson, SF-tränaren, såklart hoppas ska kunna lirka fram något eller några mål så här i andra halvlek då. För det står 0-0 mellan Gävle IF och Sandvikens IF i derbyt. SF till attack då. Karin Vinka försöker. Kommer i full fart och får inte riktigt kontroll på moment två där. De börjar närma sig hettan där inne. Särskilt hett har det inte varit i något av straffområdena i första halvlek. Väldigt få målchanser. Moa Andersson får frispark när hon råkar på Westrin där. Får Westrin i rygg. Wågström alldeles för snävt. Oj, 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 oj. Ja, det var vågat. Man bör inte bjuda Simone Edefall på ett dugg. Hon är blixtsnabb när hon får rätta bollarna att jobba med. Nu vänder hon mot Spångberg. Får hjälp av Demi Pierre som skjuter. Case fångar den i skopan. Elin Björklund med den första bolltouch då. SF trycker upp mycket folk framåt när man har bollen så här i backlinjen. Det är Demi Pierre. Det är Stadin, det är Edefall. Och det är Karin Vinka också borta till vänster. Lång boll mot Pierre som Björklund nickar till inkast. Jag tror att SF siktar på att vinna dueller uppe vid GIFs backlinje nu. Snarare än att spela väldigt mycket genom mittfältet. Det tyder ju på det när man flyttar upp fyra man i linje med GIFs backlinje. När man själva har bollen i uppspelsfas på egen planhalva. Demi Pierre kliver fram. Han får en tå på bollen också ut mot Edefall. Som är före Spångberg. Använder Spångberg. Och så Moa Andersson då. Teknisk. Lurar en och lurar två. Kommer inåt. Lägger en kort. Mot Stadin. Och Casey. Är ute. Och avvärjer. Spångberg. Kommer upp långsamt. Sakta men säkert.
Viktigt för GIF att inte råka på några fler skador nu. Särskilt inte på Klara Spångberg. Som har varit väldigt bra som mittback idag. Hittills. Kamp om bollen som SCF vinner. Bollen når Edefall. Som hamnar i mittfältsposition. Klarar det ganska bra också. Demi Pierre utmanar Gavlén, skjuter. Ja. Enkelt för Keisu, men ja, det är Demi Pierre som testar mest hittills den här matchen för SCF-del. Thomas Axlund uppmanar Liv Inrot att vinna mer närkampen när Weinacht når Västerin med det där inspelet. Det är ju matchens vassaste farlighet där. Den blir lite hård, bollen från Weinacht efter konstgräset, och Västerin hinner inte riktigt komma i rätta vinkeln. Hinner inte få ut vänsterfoten, men att det är så där som Weinacht vill komma. Hon är ju väldigt offensiv på sin högerkant. Och så får SCF inkastet då långt, långt ner vid högra hörnflaggan. Och Jessica Backman som ska kasta. Han försökte testa långt skulle jag säga. Såg ut som tappade greppet lite grann. Det blev halvlångt bara. Nu siktar hon på Pierre. Elin Björklund övermannar Pierre där. Björklund fram igen. Hon börjat matchen resolut sen hon kom in här i paus, Björklund. Det är ju precis det som Axlund söker naturligtvis. Ett sätt att få stopp på Demi Pierre. Studsande boll som är vems som helst. Det blir SCFs. Och kampen på mitten fortsätter. Stadin mot Björklund, och Björklund tvingas skjutsa ut bollen till hörna. Och Stadin slår den själv som vanligt från höger. Kommer där. Lite låg. GIF får bort den, men SCF trycker in den i straffområdet igen. Det blir en touch, så att det blir lugna gatan för Keisu ändå att plocka åt sig den. SCF biter sig fast. Stadin, hörna igen. Och SCF radar upp med fyra tjejerna vid straffområdeslinjen som kommer att gemensamt löpa inåt nu. Åt olika håll sticker de. Katkowski styr den mot mål i alla fall. Alltid nått. Stadin får den tillbaks. Och får inte till inlägget. Det är bra täckt där av Vanna Karlsten, högerbacken, som var på vänstersidan
för en stund där. Moa Andersson får utrymme. Slår bollen lite besvärligt så att Elin Björklund hinner emellan. Stadin vänder bort Björklund. Så kommer Gavlén också. Hon är tuff i närkamperna. Okej, förrensar. Mycket SCF nu. Stort bollinnehav. Så kommer Edefall. Spelar den tillbaka. Och GIFs motmedel är att dunka bollen i muren där borta. Så att det blir ett inkast. Weihnacht nere i försvarsområde. Det är inte hennes favoritposition direkt. Hon vill upp i banan. Men tvingas ju ner ju mer boll som SCF har. Det är en hörna här. Sent om sidor. Den senaste hörna jag har sett blåsas nästan faktiskt. Det blir en kommunikation mellan domare och assisterande där. Och då får SCF en vänsterhörna då. Har ju haft flest från höger. Kanske till och med varenda en. Skulle jag säga utan att vara 100% säker på det. Nu är det Stadin som slår den från vänster istället. Så där är det ingen skillnad. Den blir kort också. Får den tillbaka en liten variant. Ja, den är inte så tokig den varianten. För Keiso får problem med den bollen som spelas in från en annan vinkel. Men klarar den då. Ja. Ta GIF-bollen. Under kontroll. Det var länge sedan. Vinrot. Får ta hjälp där. Det blir problem för Vanna Karlsten. Hon hinner inte med heller i... I backchecken som man säger i hockey. Vinroth får hjälpa till och skicka den ut till en ny vänsterhörna då. Efter en kvart av andra halvlek. Och när GIF väl fick bollen, ja då slarvar man bort den. Igen. Skulle behöva flytta upp spelet lite grann nu GIF. Skulle man må bra av. Men istället får man ta hand om en ny hörna från Jenny Stadin då. Den här gången blir det direkt in med den och den blir farlig också. Den går igenom hela straffområdet. Och där lär vi vara, vad säger Markus Larsson där nere, SF-tränaren. Och det har han ju rätt i. Direkt med en fot där.
Men någon måste ju kunna sätta dit den där foten också. De fanns inte i det området helt enkelt, SF-tjejerna. Gavlén kämpar och Björklund rensar. Det är vad det där är, mer än ett uppspel. Men det kan bli bra ändå. Westrin ut mot Weinacht som inte hinner med där. Och Vilma... Så kommer SEF i läget då. Sitt bästa läge. Absolut. Karin Vinka. Efter 61 minuters spel. Kommer igenom i mitten. Första gången som SEF kommer i riktigt farlig position inne i straffområdet. Men Vinka lyckas inte få den på rätt sida om den där burgaveln. Orkar liksom inte komma runt i skottögonblicket. Det var Vilma Englunds brytning som startade det där snabba anfallet. Oftast så ser det ut så här. SEF möter ett samlat GIF-försvar. Men där fick man lite förflyttning på motståndarna. Här kommer Jenny Stadin. Förlorar bollen till Karlsten. Weinacht lyckas i alla fall få upp spelet på offensiv planhalva via den där långpassningen. Edefall lägger den mot Pierre. Så får Backman springa för att hinna den där. Och hinner den gör hon, men här blir inkast i alla fall. Inspel mot Kaiser som tar en... Stämt. Men visst, Gabrielssons inspel var inte dumt. Björklund ut mot Engstrand. GIF kämpar för att försöka vinna mark, men då drar man på sig frispark istället. Katkowski mot Englund. Och Englund upp mot Edefall som inte når än. Olivin då trycker Maja Hansson i rygg. Vill domaren ha ett ord med Gabby Wågström. Så ska Vilma Englund slå frisparken då. SEF flyttar upp mycket folk. Ska vinna den här bollen då? Nej, lyckas inte alls det. Okej, så startar en kontring ut till Weinacht. Och Weinacht slår en tidig boll mot Bernhardsson. Den var för tidig. Och så kommer vi här då, åt det här hållet istället. Och då är det Edefall mot Wågström. Och Wågström vinner inte duellen. Edefall skjuter vänstern. Och Keisu räddar. Mm. Där möttes de verkligen, de två som gästade vårt försnack igår. Wågström
mittbacken. Och Edefall målskytten i SEF. Men Keiso hade koll på det där vänsterskottet. Ny boll in då mot Wågström som nickar bort. Offside också. ...20 minuter in i andra halvlek, 0-0. Och andra halvlek i alla fall bjuder på en skaplig målchans åt vardera håll. Jessica Westrin nära att få fram foten på ett inspel från Karin Weihnacht. Och sen var det Karin Vinka som fick skottläget i straffområdet för ett tag sedan för Sandviken. Men träffade utsidan av buren istället för målet. GIF då på vänsterkanten. Engstrand försöker spela fram sig själv på något sätt. Lyckas inte med det. Katkowski går framåt. Så långt hon kan. Så kommer en lång boll från Gabrielsson. Ja, den är bra den där. Mot Vinka. Som vinner duellen också. Kan hon... Nej, hon får inte ens med sig en hörna där. Bollen är jättebra igen från Gabrielsson. Och Vinka kommer ju före Karlsten också. Men... det är det lilla sista extra som måste till för ett mål i den här prestigeladdade matchen. Och inget av lagen har haft det lilla extra hittills. Men SCF har boll och spel i högre grad i andra halvlek här än i första. Moa Andersson letar Backman. Men Björklund är i vägen. Och Engstrand fälls av Demi-Pierre. Och där kommer nog ett... ja, jo, det blir det. Ett gult, jag tyckte jag såg det. Domaren letade lite grann i fickan där. På väg fram. Och Demi-Pierre har en varning då. Gabby Wågström ska slå frisparken då, ett ganska unikt tillfälle att få in bollen i straffområdet. Det var länge sedan, den kommer där. Den tas bort lika snabbt. Och GIF får inkast i alla fall. Jag tänkte säga att de får gå i försvarsmode igen och där har de ju befunnit sig i stort sett hela andra halvlek. Nu har de bollen i alla fall och det är Björklund. Och det är en boll som når fram till Bernardsson. Men det blir SCF som får inkastet. Pierre och Engstrand i en duell. Edefall får inte kontroll på den. Mm.
Weihnacht spelar fel. Maja Hansson snor bollen. Liv Inrot räddar upp. 427 åskådare är det här. Tyckte jag att de sa. Det är en hyggligt bra siffra det. Allt är relativt, men det var väl en 500 i fjol på derbyt, så man når nästan upp till den siffran. 500 här på Gavlevallen, tror jag. Liv Inrot är inte nöjd med de alternativ som spelarna ger bollhållaren just nu. Det kan man väl hålla med om. Här då? Nej. Agif kan inte behålla bollen särskilt länge i anfall så här långt i andra halvlek, och det skapar naturligtvis ett tryck. Att ständigt spela försvarsspel. Så man kan ändra på det nu då. Och ha lite mer boll. Ja. Moa Andersson. Snyggt gjort. Till Katkowski. Lägger ut den mot Englund som slår den direkt mot Stadin. Som utmanar Karlsten. Och Karlsten täcker ut till inkast. Ja, hela GIFs backlinje tycker jag har varit stabil. I andra halvlek här. Man har fått lite bättre kontroll också på sin vänsterkant med Elin Björklund som vänsterback. Weihnacht då, ja, väljer att slå till den där direkt. Kanske kände sig pressad av linjen där ute. Och så kommer det en felpassning som Engstrand ska försöka göra någonting utav. Spela själv fel. Passningsspelet lämnar en del övrigt att önska åt båda håll just nu. Demi-Pierre då. Ska hon lyckas med ett inlägg kanske? Ja, rakt i magen igen på Casey. Hon är för bra hon för att missa såna där. Ny svår passning. Det reder i alla fall GIF ut. Gavlén ut mot Weihnacht. Den är rätt bra den bollen. Och Weihnacht kliver inåt. Bernardsson tar sig väl nästan, men bara nästan förbi där. Katkowski. Det är svår att komma förbi. Klockan går upp mot en kvart kvar. Vem ska kunna kliva fram och bli hjälte här? Hjältinna. I damderby nummer ett. Vi har ju Hille också i den här serien. Vi ska säga det att det är inte bara de här två lagen som ska spela derbyn. Och vi kommer att sända derby med Hille inblandat också i en vårsatsning som Gävle Dagblad, Arbetarbladet och Mittmedia gör på Division 1 Norra Svealand bland annat. Även Division 2 med Valbo. Kommer jag sända ett par matcher och Division 3 också med SAIK och Torsåker och Strömsberg inblandat lokalt. Kul tycker vi. Det här är första matchen av dem som vi ska sända under våren och tidiga sommaren. Avslutar den satsningen 28 juni med ett Division 3-derby. Torsåker-SAIK. Tror jag att det är då. Torsåker i alla fall i derby
tror att det är Saik de möter. Kan vara Strömsberg också då naturligtvis då. Jag har inte matchlistan framför mig. Men mycket matcher blir det och det kan bli en fortsättning också. Kanske i höst. Vi får se. SCF då på vänsterkanten med Karin Vinka. Tillbaka till Gabrielsson. Katkowski säger gå uppåt. Det blir Moa Andersson som får spela loss den till Katkowski. Snyggt gjort av Vinka som går in i straffområdet. Men där är Karlsten fint med. Det blir hörna i alla fall. Men om inte Karlsten hade varit vaken där så hade SF kunnat skapa ett skottläge. Och det blir Stadin igen med vänster hörna. Här kommer den. Den är hög och ganska lång. Det där med Pierre som... ja, det var nog hörna det där. Jag tyckte också det såg ut så. Jag vet inte. Demi Pierre är inte så lång. Och Jessica Westrin är längre. Och om den inte damp ner på Demi Pierres huvud där så kan den ha touchat Westrin. Det blir inspark i alla fall. Och då ska det bli lite byten nu i Gävle IF. Westrin kliver av. Jessica Westrin, det blir det sista hon gör det där då. Och Karin Weinacht också. Så det är offensiva spelare GIF tar ut. Skickar in unga Ninni Lang då. Nummer 8. Och Vilma Gavlén. Ninni Lang alltså, född 03. Får komma in i ett derby. Kul. Frågan är hur det här kommer påverka GIF då. Jessica Westrin och Karin Weinacht, det är ju två riktigt tunga offensiva pjäser i GIF. Men de har ju inte lyckats alls skapa något mer än den där chansen då. Som Weinacht serverade Westrin tidigare i andra halvlek här. Som hon nästan hann fram på. Nu är båda ute ur matchen då. I alla fall. Demi Pierre snor bollen. Möter Klara Spångberg som fortsätter att vara en stor spelare för GIF den här dagen. Inte första brytningen som hon har stått för. Spångberg igen. Här får hon ge sig den här kampen. SF håller kvar bollen då. Den med Pierre. Krånglar sig runt där. Får till inlägget också. Det är inte tokigt alls. Och det blir hörna från höger. Med 10 minuter drygt kvar. Stadin
utåtskruvat. Långt mot bortre delen av straffområdet. Och Gabrielssons touch ger GIF ett inkast. Långt ner på egen planhalva. Då är det Ninni Lang som är där uppe nu och jagar med pigga ben. Bernardsson slipper den rollen nu, har flyttat ner ett steg. Jag ska också säga det att när det gäller Division 3 derbyna så är det faktiskt så att det är Torsåker Strömsberg fredag den 10 maj. Det är det första vi sänder, det andra är SAIK Torsåker onsdag 19 juni och sen är det faktiskt så att den där matchen den 28 juni, det är Torsåker Säter det. Rätt ska vara rätt och då vet ni, ni hittar alla matcher på vår, våra sajter. Gabrielsson jagas av Lang. Vänder bort henne väldigt bekvämt. Så får SCF loss bollen då, spelar för tunt. Klockan har hunnit en bit över 80 nu. Vinka hinner precis på linjen där. Behåller boll i anfall. Skickar den till en hörna igen. Via Björklund. Ja, det är väl så att det börjar luta åt att det är GIF som måste försöka hålla undan nu och klara en pinne i det här derbyt. SCF som jagar segermål här. Kommer inte där för Pierre får inte, kommer inte upp tillräckligt högt. Och GIF får inkast. Och lördag om 2 veckor är det dags för ett nytt damderby i den här serien, SCF mot Hille då. Som ni kan se på gd.se och arbetarbladet.se. Det är nästa derby i ordningen det. SCF vinner boll. Spelar också snävt och snålt. Och då försöker GIF ställa om då. Engstrand. Får löpa lite för mycket utåt kanten där kanske. Gavlén med inlägget. Och då har GIF flyttat fram och då är det SCFs tur att försöka. Med en spelvändning Edefall. Kan hon göra något då? Ser ut att sikta på skott här tycker jag. Ja då. Det kommer där och där kommer retur också. Och Casus klarar den med. När Vinka. Försöker trycka bollen förbi. Man såg långa vägar där att Edefall gick på skott. Och Keisu fick problem. Och Vinka. Han ju fram på returen där. Men Keisu var följsam och klarade även den. Maja Hansson vinner boll. Spelar den tillbaka ut till ett inlägg som slutar i kravallstaketen bakom Tilda Keisu. 5 minuter kvar och SCF
kryper närmare det där målet som man har jagat länge och väl nu. Okej, så siktar åt höger. Jag brukar de göra. Blir det inkast för Englund istället. Jag ser för mycket folk i offensiv position. Maja Hansson vinner bollen. Pierre. Blir fälld en halv meter utanför straffområdet och det blir en varning också. Var det till tro Engstrand kanske. Det är ett bra läge det här. Nej. Gavlian är bara Gavlian var det. Ja, hon är stenhård. Närkamps spelet hon. Tre. Minuter kvar. Lite drygt. När Stadin och Gabrielsson står redo här. Båda två. Fem i muren. Keisu. Ställer den rätt. Känns ju som ett vänsterskott, gör inte det? Nej, oh, här kommer det. Gabrielsson skjuter där. Keisu tar den i ribban, tror. Och GIF får bort bollen igen. Ja, det var... antingen så var hon högt uppe där med handen. Tilda Keisu. Eller så träffade bollen i ribban. Bra frispark från... Emma Gabrielsson. Bra tryck i den. Ja. Nära var det i alla fall. Och SC fortsätter pumpa på. In med den i mitten och Maja Hansson. Som knäar bollen nästan där inne i centralt. Ja, GIF är illa ute nu. Med bara ett par minuter kvar av ordinarie speltid i derbyt. Men Tilda Keisu håller emot än så länge. En dags för ett byte till också i GIF då. Och då är det Helin Unnal. Den andra unga tjejen som flyttats upp i A-truppen inför den här matchen. I GIF-truppen inför den här matchen ska sägas. Och då förstärker GIF lite grann ytterligare. Där bak. Emily Bernardsson som går ut och hon har sprungit färdigt. Hon har sprungit mycket och förtjänstfullt hela matchen. Så sätter man in då en defensiv säkrande kraft i Helin Unnal från ungdomslaget. Ja, får se om det räcker då för att säkra den här poängen som jag tror att GIF är ganska tillfreds med om man skulle kunna få. I så fall är det första poängen man tar i ett derby division 1 norra Svealand mot SCF och första poängen som SCF släpper ifrån sig också. Den här säsongen och GIF skulle i så fall fortsätta vara obesegrat här på Gavlevallen också. Har ju 3-1 mot Sollentuna med sig in i den här matchen. Den enda match man har spelat innan här hemma. Men SCF har inte gett upp drömmen om en trea.
Får frispark igen. Lite längre ifrån nu. Moa Andersson är svårhanterad. Hal. Och det här är ett bra läge det också. Så tillvida att det är ett bra, en bra plats ifrån vilken man kan spela in bollen på något vis. GIF murar med fyra. Det visar ju att de har respekt för det här frisparksläget också. Kan tycka att det är kanske lite mycket med fyra. SE fyller på med sju spelare inne i straffområdet. Att de har ett övertag där. Så kommer Edefall. Får Gavlén emot sig. Det är ingen lätt motståndare att utmana. Men det gör Edefall. Hon vänder utåt. Hon vänder utåt. Och krånglar till det för sig. Och Björklund, hon slår den till inkast. Vi har övertid nu. Som man sa tidigare. Man säger väl tillägg nu. Tilläggstid. Ja, kan vi få 3 minuter nu kanske? Det har varit lite byten. Eller håller domaren sig till 2 som det var i första halvlek? Vi får se. Ah, det blir inte ens 2. Det blir 1,5. Och matchen är över. Gästrike derbyt på Gavlevallen mellan Gävle IF och Sandvikens IF slutar 0-0. Det var kanske inte vad folk hade hoppats. Inte de som